Hvat hugsa tú ta í í sí or Alzheimer? Ja. Alzheimer er en sjúka ta veit me til betur hav ikki haft nakka sum við Alzheimer gera. Eg hugsa at folk eller ein gobbu folk at vanna for Alzheimer og so gleyma dei sum oftast kvert er upplivi ikki kunnu. Alzheimer er sjúk folk sum kanska hava brúk for nakka hjálp. Umiddelbart så ser jag kanske det är äldre fall. Att glömma. Det är mest att jag har fullständigt väck och jag borde ha skjut på ut. Man ser hos dig. Hos det ligger som det försvinner personer och utdömmar. Hvis man hävdar så glömma. Så har jag en kur för det här. Och det vanliga folk som är i 25 år också. Jag har alltid att Nancy Reagan säger en av henne att Ronald Reagan med henne fick Alzheimer. Och hon säger att sjukan var som ett längt farväl.